Zero TV befinner sig på Way Out West-festivalen i Göteborg. 25 000 åskådare och givetvis utsåld. Vi har precis bevittnat spelningen med Röyksopp och Las Vegas. Så nu ska vi ta stämningen på festivalen. Hur har festivalen varit så här långt? Det har varit väldigt bra, väldigt mycket folk tycker jag, och mycket öl har vi sålt och vin och över 200 fat redan. Och imorgon tror vi på att det blir mycket mer. Är det den bästa festivalen du har varit på? Ja, det är det faktiskt. Det har varit väldigt bra. Jag gillar upplägget, bra band. Lite sött tycker jag, om man får säga min smak. Ja, men det är upp till alla sådär. Men ja, vi tycker det är väldigt bra. Det är bra festival. Fräs i det liksom. Det är det som är grejen. Även om man bor i tält. Då tror jag det är ännu bättre. Sen har man ju även då special moments har man ju på festivaler. Ja. Yeah. Och då kan man ju köpa andra produkter och då har vi det här. Ska vi se vad Daniel plockar fram här. Då har vi det här väldigt fina Lanson här champagne som man kan köpa. Men den, jag har tyvärr ingen öppnad så du kan inte få prova den idag. Men imorgon ska jag bjuda dig på ett glas. Ekonomin tillåter inte det och vi avslutar här från Way Out West-festivalen.